Tjena sammen, Simon här och... Tove. Vi kör ännu ett avsnitt X-Force. Av X-Force. X-Force! Så om ni inte vet vad X-Force är så är det min privata server och här så står det regnbågscykel. Och Jocke spammade lite på Steam. Ja, någon har skrivit det. Så finns det ytterst intressant. Så ja, jag spelar även in ett dubbelavsnitt nu, haha, spoiler. Så eftersom att jag ska på DreamHack så måste jag ha material medan jag är borta. Så här vet jag inte, ska man ha glas där, ser det okej ut? Nej, det är glassplanes, nej vi kan ju, oj. Vi kan faktiskt ha glassplanes där, så jag hade tänkt att förklara det här huset på nedanvåningen i alla fall. Och sen så hade jag även tänkt att visa Nether, så kommer det till Nether-upphaven. För det har skett lite extrema förändringar. Man säger så. Och det har varit ganska dyrt att göra det. Ja, kan man säga. Så här har ni. Nya Nether. Spelar in. Så. Här har ni nya Nether. Oj. Här är det gamla, äckliga ur. Vi går in igen. Fy fan. Här har vi det fina Nether. Och Nether är också liksom transportsystemet på server. Ja, vi kommer inte, vi har rivit railroaden i mainvärlden slå. Så så vi har bara railroad här numera. Och ni som känner igen Pave som den dampande kille som slår på datan, där fick ni ännu ett bevis. Och jag hoppas att du Simon kommer kolla eller fixa min dator. Ja. Eller i alla fall kolla på den. Med tryckluft. Så ja, nu hade jag tänkt att åka till första rödljuset på servern. Så ni tänker säkert, åh rödljus, fan vad ni inte GK wannabe vi. Så slå. Alltså den har verkar vara. Ja men ni tänker säkert, åh ni inte GK wannabe server bla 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 bla. Etc. Varför satte ni direkt där? Man får lov för. Då vill jag säga att 90GK grundade ju rödljus, det vet vi alla. Och rödljus är en fantastisk uppfinning i Minecraft. Så alltså är det de som kom på det helt från första början? Jag tror det faktiskt. Eller det där det blev känt ifrån i alla fall. Så här har vi ett rödljus. Så det fungerar precis som ett rödljus ska. Dock så är kopplingen inte den bästa, men jag har haft en server innan som heter Citrusaft. Jag kommer göra min server, min resa från att vara en noob Minecraftare till att ha flera servrar och sånt. Jag vet inte, jag kommer inte på något namn just nu, men jag kommer göra en sån video någon gång och visa typ alla mina servrar. Jag är tillbakablickar, där jag visar alla mina servrar, så då kommer ni även få se första rödljuset jag byggde. Det här är inte det. Och det var jävligt avancerat. Ja, röjus är inte lätt. Så där såg ni att det var första röjuset. Jag kan visa att om vi fortsätter på denna vägen. Jakob, den är inte så farligt lång. Får man nether playtime nu på va? Nej. Nej, då har den bugget. Jag går dit och kollar med. Och, ja. Det, jag stämsätt har sagt att man får kopiera röjus och sånt. Så jag tror att det är lugnt. Jag hoppas det. Om inte så kan ni skriva till oss så kan vi ta bort det. Fast jag tror att det är lugnt. Jag hoppas det. Och här har vi även den fina vägen upp. Så det, jag tycker det ser coolt ut med logs på sidorna och glowstone i taket. Och det här får ni se något riktigt coolt nu. Här, kolla. Här har vi en... liten, jag kanske kan hoppa av rent ut så. Har vi lava under? Det här var inte riktigt coolt. Har ni täckt? Nej, här är det ju. Så sen att här har vi lava havet rakt under glaset. Så skulle vi hoppa ner här nu så skulle vi dö. Och jag tycker det är väldigt gött att man kan se ner. Vad gäller den här är inte helt komplett. Jag har räls så jag kan fixa den. Fast Simon, det skulle vara nice att göra på railroaden. Bara liksom att se lava. Att man typ... murar in lava så man ser det. Alltså man typ gör som blocks runt lava och så ser man bara lava. Jag fattar inte. Men alltså typ det är sån där glaset och sen så ser man bara lava
Och sen, men det är ju blocks runt om så att det inte rinner ut. Men det blir ju inte så snyggt, eller? Jo, lava är väl ganska snyggt. Vi måste testa någon gång. Du menar med glas? Alltså, över hela railroaden, eller vadå? Ja, alltså under. Ja, under. Men det hade ju tagit skitmycket lava. Det tar ju flera år. Vi måste också anpassa railroaden till att den ska gå snabbt och bygga i framtida bruk. Ja, men det måste vi faktiskt. Fast det går inte snabbt att bygga, det tar ju flera eller det tar ju typ en Lars att bara bygga till mainstaden. Ja, det gör det ju, men tyvärr. Den här designen är dock icke billig. Slaga men den. Nu, ja. Men nu när vi typ har haft X-Force i ganska länge så tycker jag vi ändå vi borde ha, alltså att vi sätter dit eller sätter lite mer tid på att det blir snyggt. Ja, jäklar, om ni har din data rage. Jävlar, det har du också. Vi sätter en EM boost track här bara. Alltså man borde nästan ha såhär counter någon video liksom hur många gånger jag slår datorn. Ja. Men alltså det värsta är att det kommer tillbaka direkt igen. Så jag får nästan stå och slå i tid. Alltså det är ju kul, alltså bara vi måste säga att rengöra din data. No! No! Jag är snygg. Nej, jag är inte. Men alltså det roliga med att den inte ser varm. Den har bara lite. Aj satan, det var varm. Det var den varm. Eller lite under dem. Alltså liksom jag har det på skrivbordet. Alltså för. Oh, fan, vad är det för? Men för att liksom, när jag satte den, när den var på typ golvet så vet jag, fick det inte alltså bra anslutning för den är trådlös. Jag vet inte fan varför. Alltså det är ju inte bara trådlös. Nej men de ska ha det, jag vet inte varför. Okej. Okay. Nobody can hold us. Jag undrar hur många som kommenterar Simme, snälla sjung inte till nästa video. Det är säkert en hel flock slash armé slash ännu större armé slash Paveslå. Alla som tycker Pave är galen för att han slår på sin data kommenterar det. Aj, fan vad det var fast. Ah. Alltså är det varmt i ditt rum eller? Som fan. Knappen satt lite, oj. Måste det vara en railroad här nere med? Det kan jag öppna inte fönstret. Bra. Kan vi låta den få mer luft? Can we go back? The night is the night. And we'll talk till it's over. Ja. Och det här kommer antagligen ut på fredagen skulle jag tro. Så på lördag är jag på Dreamhack och jag kommer streama lite därifrån. Det kommer eller har kommit typ en video om det. Jag ska tro att det kommer typ lördag. Så ja, Dreamhack, hoppas att det blir nice och jag hoppas att jag träffar många snälla och omtänksamma slash trevliga slash underbara prenumeranter. Woohoo. That was random. Jag är ledsen att jag bara gillar runt men jag försökte bygga den här. Så där. Vad fan? Det här ska inte vara. Så. Funkar skiten inte. Jag glömde sätta boosten där. Oj. I got the crowd that quays like it's a stadium. Okej, ny. Är den bra? Den bör vara. Och vi får se vem jag tar med dit. Om det är bossen eller predator som ryker på Dreamhack. Va? Ja. Vadå boss eller vadå? Sa du? Bossen och predator är min relatorer. Bossen är den hos pappa, den nya.
Og det er Predator som jeg spiller inn på just nu. Altså til mamma? Ja. Bossen er som sagt bossen av mine datorer. Fast, det var ju inte så jävla nöjd med den. Jo, ni är jag. Ni är skitnöjd. Ja, du får det moderkortet du ska väl ha. Nej, men det blev fixat när jag uppdaterade. Nu har jag 120 fps när jag spelar in. Alltså vet du, har du Windows 8 eller vadå? Nej, Windows 7. Windows 8 är ju skit. Ja, men de skulle släppa någon uppdatering nu tror jag. Så det kan vara bättre då, jag vet inte. Det är liksom, alltså vet du, det kanske är bra för dem som använder det, men alltså, jag ser det som att det är dubbelt med vad man måste klicka på för att komma någonstans. Jag ser ingen mening med det faktiskt. Men liksom, att trycka mera. Jag tar Windows 8. Jag tycker Windows 7 är skitbra. Vad fan är det här? Jävlar. Liksom Windows 8. Först ska man gå till den, vet du, Windows 8-menu. Menyn. Och sen ska man ta en jävla, typ, vart man vill. Mm. Och sen här ska borta man ska jag bara säga att det här är hemligt, så dit kommer jag inte gå. Vi kommer att avslöja det lite senare. Vad är det? Är det? Ja, det är det. Okej, Nether. Ja. Vänta, man får ju simma. Vad får man? Playtime. I Nether? Ja. Men jag fixar det. Aha. Den hade fastnat. Okej, så. Nu hade jag tänkt att börja på mitt hus. Egentligen. Här är någon jävla datakiller, känner jag. Att här, när jag går vid mitt nya hus, då laggar det alltid. Där släppte det. Det är här, va? Det måste vara någonting under marken här som är stort. Eller någonting. Sådär. Regnbågscykel, va? Ja, just det, läste jag innan, ja. Så här ska vi ha trappan. Jag måste gå och lämna lite. Jag har haft skit mycket på under railroadbygget. Och ni undrar vad jag säkert var. Rödljuset gick till där. Jag ska gå till min automatiska XP-farm lite senare. Men jag har inte haft så mycket ork att spela på X-Force den senaste dagen. Så jag väntar lite med att bygga den resten av rödljusen tills kan vara Dreamhack. Då man har lite tid och även lust skulle jag tro att spela. Annars så blir Dreamhack väldigt failat. Alltså du kommer streama hela, va? Nej, jag kommer streama lite bitvis skulle jag tro. Jag orkar inte streama hela. Tyckte det var väldigt jobbigt att streama hela på killarlanet. För att, ett, det är, man känner ju av lite att man streamar. Alltså nej, i FPS. Ja, kan man inte så mycket med bossen? Inför Dreamhack, tror jag inte, ja. Nej, men inte internet, men bossen kan jag. Okej, bossen hade nog klart att streama utan lag. Men plus att sen orkar man liksom inte. Alltså det är ansträngande att streama. Det är inte som att spela vanligt. Man kan inte direkt. Man måste lyssna lite på viewersarna. Vad vill ni se? Och så kan jag väl spela kod och så vill ni se Minecraft och så. Eller så gör du liksom vad du vill. Så får de kolla. Där får de liv och streama. Jag kommer att streama då och då så. Gå in på den. Ni har sett videon eller så får ni se den snart. Slaget. Så jag tar inte med den här micken tyvärr. Ni får överleva utan den. Tar du med GT-5? Ja. Yeah. Alltså tänk ifall liksom någon jävel ska komma så här med sagt. Bara klipper om allt. Det är ju så jävligt utskitt. Det hade varit jävligt utskitt. Fast jag tror inte att folk är så omogna. Det hoppas jag inte. Man borde ju ha någonting runt alla sina kablar. Som skyddar lite i alla fall. De har en sax så det är skitsamma. Sätt tejp runt. Men jag tror att de har väldigt mycket vakter och sånt. Så jag hoppas att det är trevligt. Man borde typ, men kan man sätta tejp runt det så är det lite svårare.